Tjena YouTubers! Ja, då är jag tillbaka med ett avsnitt av My Life in Minecraft och det här är 4:e gången, så nu vet jag inte vad jag gjorde sista gången. Jag tror jag minade seeds. Ja, just det, jag skulle göra en vetefarm. Ja, det skulle jag göra. Vänta lite. Hejsan, då är jag tillbaka. Som ni ser så spelar jag ganska mycket. Det fann färdig och jag vet den blev jävligt ful. Alltså, men den kommer att... Dörret kommer att bytas ut till fence när jag har mera wood. Jag ska bygga glas och som jag sa i första avsnittet, jag kommer att vara snål med glaset så här, så fan kraften var glasspanes. Fan. Nu vet jag vad jag såg kraften med glasspanes. Okej, då lagar vi inte glasspanes. Så. Okej, nu är jag säkrad från djur och sånt. Så. Nu skulle jag verkligen behöva hitta en mina, för jag behöver verkligen material. Och på ett sånt konstigt ställe här, så det är ganska platt mark. Vad gör en zombie här ute? Inte ha mat. Ja. Och ett svärd. Det behöver jag. Så. Då är vi redo att jag ser ut av gräva. För det är jävligt svårt att hitta. Jag tror jag går här längs med kanten. Till nästa avsnitt så ska jag samla wood så vi kan bygga en hamn här.
Oje. Mana. Shit, alltså. Skeleton är samma. Åh nej! Okej, dagens första zombie. Det var ju trevligt. Behöver iron. Jag har fan inte ett enda iron ännu. Okej, mina 4 första iron på den här banan. Oh, yay. Okej, jag såg den där armen i taket. Måste bara ta in en zombie först. Så. Jag kanske spelar lite off-cam idag och visa vad jag har byggt. Det är då den här Bandicam när det man kan bara spela in 10 minuter åt gången så avsnitten blir inte så långa. Men det är ju synd. Och jag vet att det är suddigt här. Så jag tror jag pausar. Då var jag tillbaka igen och här har jag hittat guld men jag har inga tråd med så vi får spara det till senare. Här kan jag filma eftersom det är ljust när jag har lava. Och nu börjar det lagga för jag laddar upp en film så. Ja, mer guld. Åh jävlar vad det laggar. Jag tror jag pausar nu. Tjena YouTubers. Nu är jag tillbaka igen. Ja. Så nu har jag ett litet problem. Inte falla ner i lavan. Okej, paus igen. Åh, vad är det här? Oj, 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 oj. Diamond. Det var bara 2. Bättre än ingenting. Nej, 3. Bra, nu har jag en diamond pickaxe.
Så. Tror du får räcka med. Jag måste bara titta längre hit. Okej, så nu tror jag inspelningstiden är slut, så ja, vi syns.